25, 28. Figuren visar grafen till exponentiell funktionen i är lika med 14 multiplicerat med 0,8 upphöjt till x. Skulle lösa exponentiella ekvationen grafisk bara. Ska vi titta då. Om man löser det grafiskt så vi skulle göra det så nära som möjligt då. Så jag gör det större så att vi ser på riktigt. Så. Då så ska vi titta. I är lika med 3 betyder det. Alltså hela den där är i. Så det måste vara i. Hela den där är lika med i. Alltså 3. Så i är 3. Här är 4. Det betyder att den där är 2. I mitten där. I mitten är 3. Så där är det. Cirka. Skulle jag kunna säga. Så i ano då. X är cirka. Ungefär. Så gör jag det. 7 år. Om man pratar om år då. Men jag tror det pratar inte om år. B. Då har man 8 istället. Så 8. Och då är det där. Mellan 2 och 3. Så det är 2,5. X är ungefär 2,5 där. Ska visa lite förskilder jag. Jag skulle visa grafen istället. Så att ni ser. Här är den. Exakt samma som ni har där. Jag ska bara ta lite sådär. Så ni ser. Skulle G-sol då. Och sen F6. Så får jag skulle räkna X och X-kall F2. Så jag skulle skriva 3. Vi får se om vi fick ungefär 6,9. Väldigt, väldigt nära faktiskt. Och sen jag skulle också X-kall igen. G-sol. F6 igen. Och sen X-kall igen då. F2. Och det ska vara 8. Och det ska vara 2,5. Ja, väldigt nära också. Så om ni har miniräknare, grafräknare, så använd dem. Och kontrollera om ni har svarat rätt.